Hej och välkomna! Det är dags för en ny video och en försenad sådan. Jag har ju kört månadens EDC en sväng och ja, jag ligger lite efter. Det har hänt en hel del grejer som har gjort att ja, det har kommit i vägen. Inspirationen har inte funnits att göra videos med mera. Men nu är det dags för en efterlängtad månadens EDC och det gäller april månad. Så att den är lite försenad. Så är det. Det är jag som är Danne, det är det här som är Fatman's Adventure. Nu kör vi! Yes! Som alltid så ska vi visa vad jag har burit dagen till ära. Och vi börjar väl med på armen, för jag har inte kvar min klocka längre. Så på min arm så sitter det numera en Fitbit som jag har haft liggande sedan länge. Jag har letat efter andra klockor men jag har inte riktigt hittat någon än. Så min Dango har faktiskt flyttat. I andra fickan, som så många gånger för min Ledercraft plånbok i läder. Den är ju helt fantastisk och alltid med, skulle jag säga. Sen har det ju kommit lite post till mig och jag är fruktansvärt nöjd. På denna sitter även då bästa MDC-patchen, men detta är Garage Built Gears Mighty Pouch Plus i grön, i grönt helt enkelt. Och den är rätt fläskig faktiskt och jävligt nice. I denna då så har jag först och främst Dangos lilla anteckningsblock. På baksidan här finns det ett fack, men där har jag ingenting just nu. Men i huvudfacket så ser ni att jag har en hanky och kniv, penna, prybar och ficklampa. Och det är ju då en Mighty Hanks Mini Hank. Gillar dem som fan, de är grymma storlek. Vi börjar med pennan som är min Silex Gear Jet Pen. Den är så fruktansvärt nice. Jävligt rolig. Jag gjorde mig av med min Lynch Pry Bar och ja, tack vare Daniel Frost så fick jag tag i en ny och det här är då en AAP All Access Pry 1.5 istället. Så den är lite större än den 2.5 jag hade. Ficklampan, min Okluma DC0 i titan. Temat är titan här som ni ser. Kniven som många gånger förr sedan den kom tillbaka. Min slimmoddade Paratrea med Maxamet stål, titanklipp från Lynch Northwest och en titanbil i form av någon bomb. Så det är det jag har burit. Ja, min iPhone 12. Ja, så det är väl inte så mycket mer. Men på tal om, jag får göra en liten shoutout till Daniel Frost som har köpt en sån här fräs. Så kolla vad han har gjort till mig. Jag är så fruktansvärt grymt nöjd och tacksam över den här. Det är galet kul att få sådana grejer. Det är helt fantastiskt. Stort tack återigen. Den står här på sin fina hylla i köket. Så vill ni beställa någonting av Daniel så kontakta honom. Jag länkar i beskrivningen vart ni kan få tag i honom. Som sagt, det här är det jag har burit.
Och ja, som ni ser, lite patches och grejer. Pouch Boys, det är det. Och Patch Army som jag vill kalla det. Så det då. Och innan vi glömmer bort det då, och innan vi går vidare till det här med månadens EDC, så är det ju så att återigen, i sommar firar jag 2 år och är sjukt glad över detta. Som sagt, jag har haft lite svårt att få ut videos, lite svårt med inspirationen, men jag har jobbat så jävla hårt på att få tag i folk som vill hjälpa till. Och det är så sjukt många som vill, och jag har redan börjat få in grejer. Vi börjar med Tobbe från Knivbutik som skickar en sån här. En Spyderco Salt i grönt med svart klipp, och det är LC201 stål, alltså det där rostfria. Det är en sån här Spidey Edge kniv. Så jävla nice. Riktigt schysst. Stort tack Tobbe. Vad mer då? Jo, Silex Gear har skickat en penna. Så att jag tar och visar den. En flång ny jetpen. Riktigt nice det med. Ja, vad ska man säga? Herr Lynch levererar. Och vad skickar han då? Jo, en Battle Black All Access Pry 2.5. Den här säljs inte ens längre. Den... Titta om ni får någon fokus på den. Den så jäkla nice. Titan Pry i Battle Black Coating. As nice. Sjukt avis på den som kommer vinna de grejerna faktiskt. Och den sista och faktiskt den minsta prylen skulle jag säga som har kommit. Och det är Mukama. Finska Mukama. Gå in och kolla in dem. De har as mycket trevliga grejer. De har skickat en liten kniv från The James Brand. Nu kommer jag inte ens ihåg vad den här kniven hette. Jag tror fan inte ens det stod på. Jo, The Elko. The Elko. Smidig liten kniv. Perfekt att kunna ha på nyckelknipparna om man vill det. Titan nyckelring följer med. Och bakänden på den är lite som en pry bar faktiskt. Så det här är bara lite av det som komma skall faktiskt. Och bara det här är helt enormt. Så ja, jättetack hörni. För att ni vill vara med och hjälpa till, så missa inte att ha möjlighet att vinna prylar i min giveaway. Så gå in och prenumerera på kanalen, kolla på mina videos. Så, och följ mig på Instagram för att få information om när det här händer. Så nog om det, vi fortsätter med månadens EDC. Så yes, vi har ju pratat förut om att den här kanalen gör jag för mina skandinaviska vänner, eller ska man säga. Jag vill att EDC ska bli så stort som möjligt i Skandinavien. Och fler hittar jag som är just från Skandinavien och inte bara Sverige. Många norrmän börjar bli, eller många ska jag inte säga, men fler och fler. Ni har ju sett Northerner EDC sedan tidigare i ett avsnitt av månadens EDC. Men nu kommer det komma några till faktiskt. Och även några nya svenskar. Och gamla. Så vi börjar med bilden här. Då ska jag ta fram själv så jag ser på bilden. Och det här är ju då Patina EDC som man kallar sig på Instagram. Och på bilden här så ser ni ju, ja, det är mycket fint. Det är mycket, mycket fint faktiskt. En nutsack, tacksack, ryggsäck, axelremsväska, en likadan sån som jag hade. Bredvid den så ser ni alltså en Tale of Knives Flapjacks T-Tux. Den heter mycket mer än så. Det är alltså den här organisern som han har där. Jag vet inte om den är för bälte, det kanske den är. Låt vara osagt. Men i den här så har han ju då en Okluma DC0, precis en sån som jag har, i titan. Bredvid den har han en Big Idea Design Pocket Pro, titan, deras första modell på penna om jag minns helt rätt.
Riktigt nice. Och i det stora facket då så har han ju då en Victorinox Swiss Tool X. Och kniven ni ser till höger här är ju då en Quiet Carry Drift med Vanax stål, eller Vanax stål. Och det här är alltså en kniv som jag själv är fruktansvärt intresserad av och nyfiken på. Den ligger på min villhöverlista. Faktiskt. Och det mesta här är ju så sjukt snyggt. Ja, och Patina är det så. Gå in och följ honom på Instagram. Jag kommer länka till alla kontorna här i beskrivningen. Så mycket snyggt Patina. Tack så mycket för det här. Och vi går vidare. Och vad har vi då på tur? Ska vi se. Yes! Då har vi en nykomling vill jag inte säga. Men ja, här. Jag har väl inte visat honom här förut. Men min svenska vän. Lappland EDC. Eller. Ja. Understreck EDC. Lappland understreck EDC. Och här ser ni då en Maxpedition Organizer. Och i denna så har han då en sån här penna med magnet i änden. Så här teleskoppenna. Jag vet inte vad märket är på den. Men bredvid den så har han ju en sån här penna som jag har fått. En Zebra F701 tror jag den heter. Riktigt snygg. I mitten på den sidan så har han ju då en Prometheus Pry Bar, eller Pry Tool kanske den heter, låter det vara helt osäkert. Och bredvid den har han ju riktig skönhet i form av Prometheus Invictus, som är en full size kniv från Prometheus då. Som ni kommer ihåg, Terrain 365 hade jag, en Invictus, men jag hade ju då en kniv med kobaltlegering, alltså inget stål. Den här har vanligt stål i handtaget, eller i bladet. Och, men den är i full titan och jag tror den är även så här att den helt urskuren i ett stycke titan. Jag kommer inte riktigt ihåg vad det heter nu. Men på höger sida här så ser vi då en ficklampa i form av en Olight I3 EOS. Tror jag den heter. Jo, I3T EOS. Och vad jag tror är bredvid den så är det en svart Zippo-tändare. Och ja, gå in och följ Lappland understreck EDC. Han är, ja, han kör inte på så mycket grejer kanske, men jävligt schyssta grejer. Och så gå in där och bara sukta på de här grejerna. Det är riktigt bra. Tack för en riktigt bra bild, Petina. Höll jag på att säga. Lappland EDC. Vi går vidare. Och här. Den här bilden. Det här är ju så jäkla snyggt tycker jag. Titta in den här bilden. Det här är också från Norge. Och André.R.Photography. André då har ju då, tycker man från början, inte ser så mycket på den här bilden, men i centrum på bilden så är det ju en riktigt schysst kniv från Something Obscene Company och det är en J-Kane 3.5. Och i början trodde jag bara var kniven man såg på den här bilden, men så tittar jag lite närmare så ser jag en svart Zippo-tändare till höger om kniven. Till vänster om den så ser jag skymta en patch från Pete's Pirate Life och bredvid den, till vänster om den, så skymtar man en liten svart Victorinox tycker jag det är. Riktigt schysst bild med effekter i form av rök här som han har fixat, ljuset som är tänt och så här. Nej, riktigt schysst, det här gillar jag verkligen. Det är min typ av smak vad det gäller. Bilder jag gillar. Jag har väldigt svårt att klara av att göra det här själv, men jag gillar det verkligen. Så stort tack André för den här riktigt grymma bilden. Faktiskt så. Om ni tittar också så ser ni klippet, så är det ju format som en blixt. Och det är lite nice faktiskt. En liten cool detalj sådär. Och ja, Something Obscene Company gör coola grejer faktiskt. Vad har vi näst på tur? Jo, mifoto-se är en svensk kille som har fruktansvärt schyssta bilder på sina grejer och han har fruktansvärt schyssta grejer också dessutom. Men han har varit borta från Instagram ett tag och ja,
av olika anledningar. Men nu är han tillbaka och det är vi ju fruktansvärt tacksamma för. Så för ni som inte följer honom, gå in och gör det på en gång. Och på den här bilden så ser ni ju då en riktig blackout carry. Från vänster har han en 47s Mini MK2. Det är ficklampan. En liten twist ficklampa med riktigt bra drag. Jag tror han har närmare 800 eller 900 lumen på max mode. Bredvid den så ser vi då en SOG Powerpint i svart. En multitool som är riktigt nice och de har blivit riktigt hypade nu tack vare att Taylor Martin köpte en av sina videos där han besöker en sån här typ byggaffär, byggvaruhus och handla grejer. Och då köpte han en sån, inte en svart dock. Och ja, han är ju fruktansvärt nöjd med sin och vad jag har hört så är det riktigt bra grejer faktiskt. Det är en kompakt liten power tool. Ringen på bilden vet jag inte riktigt vad det är för någonting, men det, ja, om det är något speciellt med den, det kan jag inte svara på. Men kniven i fråga bredvid den är ju då en Spyderco Para 3 Lightweight All Black, eller ja, Blackout, och den har ju då ett svart Lynch Northwest klipp, svart Lynch Northwest klipp på sig, som gör det, ja, det hela är ännu bättre. Det är deep carry nu. Det är ju innan också, men det där vajerklippet är inte så jävla roligt. Och sist då har vi då en Big Idea Design EDC klickpenna i, jag tror det är polerad titan som han faktiskt har fått till riktigt schysst på bilden här. Så ja, riktigt grymma grejer och vill ni se snygga saker och bra foton som tas på det så gå in och kolla in mifoto_se. Jag länkar som sagt till alla dessa konton i beskrivningen. Och sist ut då har vi då den här bilden från David EDC som tidigare kallade sig nature.edc, men tyvärr vart hans konto hackat och ja, riktigt tråkigt. Han vart av med alla sina följare, alla sina bilder, allting som han hade där försvann. Jävla idioter som håller på, rent ut sagt. Förlåt, åter till bilden. David EDC då. Här har vi lite grejer. Nu måste jag till och med byta blad här. Yes. Vi ser då en nyare kniv från Giant Mouse Knives här. Och det är Farley heter den. Den är i mässing. Och ja, den ser riktigt Ace Farley heter den. Ser riktigt nice ut. M390 stål. Deep carry clip, wire clip. Men sagt, den där är nog lite viktig. Och det är nog i hela den här carryn vill jag säga. Bredvid den, en Akluma DC0 fast i mässing. Ja, inte så konstigt. Det är en mässing carry det här. Och bredvid den så ser vi då en Victorinox Spartan PS tror den heter i mässing. Men den har honeycomb SD scales och kors inlay från Daily Customs. Som ni ser så ser det ut att vara så här någon mukum inlay på klippet och den här honeycomb mönstret är ju riktigt riktigt nice. Jag vet att Jocke med kniven köpte någon liknande scales fast i titan till en av sina Victorin också. Så, riktigt nice faktiskt. Sist då på bilden i hans hand så ser vi då en Vero Engineering Axon Mini. Vad heter det? Axon Mini. Yes, i mässing. Och den har ju då svartkotat blad och klipp och hårdvara är svart. Och ja, mässing då som sagt. Den här kniven är någonting jag själv är nyfiken på att testa. Ett rätt nytt märke. Jag själv har ju skaffat deras Prybar Fulcrum. Och det var faktiskt David som sålde den till mig. Så stort tack
för att du ville sälja den till mig, David. Jag vet att du har flera. Och ja, jag är jättenöjd med den i alla fall. Och en riktigt grym bild vill jag säga. Så ja, fortsätt kämpa och beklagar jättemycket att du blev hackad där. Jag hoppas du hittar tillbaka glöden att fortsätta. Det var aprils månads bilder helt enkelt. På de fem grymmaste som jag tyckte jag hittade av våra skandinaviska EDC-are där ute. Så jag hoppas ni fick upp ögonen för några nya. Jag själv har gjort det och det är fruktansvärt kul att hitta nytt folk och försöka göra det här communityt större. Jag skrev faktiskt med, jag vet inte om ni känner igen Sam, Raven the Pirate på Instagram. En fruktansvärt stor Instagram-profil vad det gäller EDC och fotografier på de här grejerna. Han har ju bland annat egna custom scales från Daily Customs med sin logga på. Riktigt nice. Jag skrev faktiskt lite med honom på en live som han körde och ja, han höll med mig om vi måste få EDC att bli större i Europa faktiskt. Vi får kämpa på som fan. Vi är på väg men vi är inte där än faktiskt. Men det är fruktansvärt kul och det vet ni precis som jag. Så. Men jag kommer lägga ut en ny video snart igen där jag kollar igenom maj månads bästa bilder. Så får vi se om det blir 4, 5 eller 6 stycken. Om jag hittar några nya som levererar. Det får vi se. Ska bli riktigt kul i alla fall. Det börjar komma upp lite folk. Och jag har lite nya grejer på ingång också. Och det är som sagt fruktansvärt kul med saker. Så. Vi tar väl avsluta där helt enkelt. Jag tror jag fick med allt. Så får ni ha det bäst helt enkelt. Så ses vi snart igen. Hej då!